Hej och välkomna till min kanal, Dagens Visdom. Allt har en ände, utom korven som har två. Allt har en ände, utom korven som har två. حكمة اليوم كل شيء له نهاية واحدة ما عدا السجق الذي له نهايتين كل شيء له نهاية واحدة ما عدا السجق الذي له نهايتين glöm inte att prenumerera och gilla min kanal och aktivera klockknappen för att ta emot allt nytt. لا تنسى الاشتراك والإعجاب بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. Tack för att ni tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Hej då!